silk and picking when I really get to clicking, but I'm looking for a sister to revive and win a kiss. If you want some, never just let me know. Idag är det måndag och ny träningsvecka. Vi körde ett testrace på förmiddagen. Resultatet där är hemlighetsstämplat, så det ska vi inte gå in på. Och nu är jag och Björn på väg och ska hyra några cyklar här på stan som vi ska träna med i eftermiddag. Och då kan jag ju passa på att svara på en fråga. Det var om vi inte kör lika på lägren. Och det är ju så att till 90% kör vi lika allihop. Men det är alltid någon som har några skavanker här och där och är lite skadad för tillfället. Så då får man ju styra träningen så att den blir lite individuell. Det var ett hårt klassiskt pass på förmiddagen idag, så då vill jag inte sticka ut och springa för säkerhets skull. Jag kan göra det, men jag tänkte vara lite smart och hyra en cykel och rulla lite. Och Björn har haft lite ont i fötterna, så han är också lite smart och ska cykla idag då. Tack för att du tycker jag är smart. Det kan jag klippa bort. Björn är aldrig smart. Maybe nobody used this. Björn är här och sliter i cyklarna direkt. Tog en cyclecross. Kan man cykla på lite grusväg också. Det är lite bredare däck och grövre mönster. Tydligen så han har googlat så vi vet om jag är rätt. Jag har lite dålig koll på vägen. Är jag rätt, Björn? Fan vad gott på bal. Sluta lägg skräp bakom mig. Är vi rätt? Om vi är rätt? Är vi rätt? Ja, menar jag. Okej, bra. Danne hittar någon väg på kartan. Utom att jag hamnar på en stig snart. Fan, grus. Tur man har cykel- eller crossdäck. Vad är det? Fint. Här nere var vi. Riktigt fint. Plocka lite höjdmeter. Mycket fina vägar här. Bra Jens. Så fint. Vad är vi ute på? 2 timmar distans. Ja. Det här är också en sida av Alperna. Ja. Vad säger om turen? Det var fint. Var det? Det var ju fint väder. Ja, åskur. Ja. Första dagen med skitväder. Så vi åkte spöregn sista timmen. Slog ner en blixt också alldeles precis bredvid oss. Så det var spännande. Så det var lite kall och blöt. Det var ju flera gånger det var nära dödsfall idag. Tänkte med blixtrarna. Blixtrarna och sen Rickardsson höll ju på att dö. Han Utför. Ja. det gick inte bromsa. Och så har han en förlamad fot så att han kan inte bromsa alls. Men det var spännande. Han klarar sig fint. Jo. Bra. Ja, det är bra. Fint pass, ja. Ja, jag har kört ett tufft intervallpass. 60 minuter tröskel. Jag har kört i en backe som tar ungefär 25 minuter. Så det har varit som 2,5 gång då. Syftet med sådana pass är ju att träna på att ligga under hög belastning under längre tid då. Så man får ju hålla ner farten så att man orkar
de där 60 minuterna i jämnt tempo. Nu vet jag ju inte hur mycket material det blev från passet, men förhoppningsvis blir det något klipp man kan visa. Sista intervallpasset för det här läget då, så nu har vi 3 lugna distanspass kvar då. Ja, det är inte dumt. Idag är det sista dagen här i Toblach. Det är torsdag förmiddag. Jag vaknade dock i morse av att jag hade lite känningar i halsen. Jag kände att jag var lite torr, så att då var det ingen träning för min del. Man ska absolut inte träna om man känner minsta lilla osäkerhet kring om man är frisk eller inte då. Så det blir bara en lugn förmiddag, eller en lugn hel dag för mig då. Det är klart att det är lite tråkigt. Man vill ju vara med de andra och träna, men det är ju bara en dag jag missar och det har varit ett grymt bra läger och vi har fått till riktigt bra träning. Och det kanske bara är så att jag behöver vila lite grann. Att det inte är någonting som kommer bryta ut i en förkylning. Det känns redan bättre och sådär då. Förhoppningsvis är det bara lite vila som behövs. Så kanske man är igång med träningen i slutet av veckan och när man har kommit hem. Jag ska väl fortsätta götta mig lite när jag ska upp och käka lunch. I'm back. Nu är jag tillbaka hemma med Åsarna och som tur var så bröt aldrig ut i en förkylning. Det var som jag trodde, jag behövde bara lite vila. Körde lite lätt styrka och sen körde jag 1,45 skate nu då. Så nu är vi igång igen. Så det blir väl bara ett pass idag. Ja, men det är skönt som sagt att det inte bröt ut någon förkylning. Så jag ska väl ändå ta det lugnt resten av helgen. Det blir väl 2 lugna pass imorgon då på söndag. Så förhoppningsvis kan vi gå på med lite hårdare träning till veckan då. Så det blir gött. Det är karbon. Det är karbon hela skiten. Ja. Då ska vi se. Jag väljer både här 27 och 29. Jag väljer på den här rackaren. De har börjat komma med det nu. Det är imponerad jag. Ja. Ja, vad vill du ha? Choklad eller proteinbar? Fan. Jag tror jag sitter och tar någon. Ja, okej. Godishållet. Ja. Fikastund. Hålla cykel. Fikastund. Det är fint. Ja. Ute på en 2,5 timme cykeltur i höstvädret. Så det är fint. Lugnt och behagligt. Bra tempo är det. Nu börjar det lita något. Snart vinter. Gott. Ja. Inte för varmt. Det var en bra tur. 2.36 var vi ute. Så nu blir det lunch. Sen ska jag vila och sen är det klassiskt 2 timmar. Eller kanske kortare också. Det beror på lite hur det känns. Men det är ju som sagt bara 2 lugna distanspass idag. Och det är väl riktigt höstväder. Det är stor skillnad mot Toblach kan man säga. Nu var det 4 grader, sen blåste det ganska kallt. Så att det var... Nu börjar det bli höst på riktigt. Här ser vi lite spår från lägret då. Det här måste ju vara det tråkigaste som finns. Ta reda på tvätt. Men av erfarenhet brukar ju inte det där försvinna av sig själv. Så vi ska väl ta tag i det där. Jag ska göra ett avslut på vloggen om jag tror jag går ut för att få lite bättre ljus. Nu har vi lite bättre ljus.
Det är söndag idag alltså. Återigen har en vecka gått och det tycker jag var en bra vecka. Förutom att jag fick lite ofrivillig vila där på slutet av läger. Men det är väl sånt man får räkna med. Huvudsaken är bara att det inte blir värre och att man är frisk så man kan börja på att träna hårt igen då. Det känns som att veckorna går fort nu framöver. Snart är det dags för första snöläger då, som troligtvis kommer bli i Bruksvallarna för min del. Men det är väl ingenting som är bestämt än, men ja. Snart är det premiär också, det kommer bara smälla till så vi är inne i vintern. Nu nästa vecka så får vi se vad som händer. Det enda jag vet är att Åsarna IK och läger i slutet av veckan, så där ska jag väl försöka vara med på några pass då. Och kommer väl säkert bli något besök i skidtunneln i Gällö då, så man får åka lite skidor igen då. Så det får vara allt för denna vlogg då. Och gillar ni mina vloggar så gilla videoklippet och prenumerera gärna på kanalen. Och kommentera som sagt om ni undrar någonting. Och på tal om att kommentera så var det en som hade frågat om jag känner av någon effekt efter att ha varit på höjden. Men Toblars ligger ju inte på någon höjd, det ligger på, tror jag, 1100 meters höjd, så det är ju ingenting man får någon effekt av. Så tanken med det läget är ju inte att vara på höjd då. Och jag har varit på så lite höjdläger så jag kan tyvärr inte svara på den frågan i nuläget då. Så vi syns helt enkelt nästa vecka med en ny vlogg. Så ja, hej då från mig och ha det bra så länge.